Ja, nu står vi här på dag ett och har stannat i stationen där vi ska ta med oss alla våra porter. Så att nu är vi på väg mot Limousin och ska snart registrera oss för att ge oss iväg. Vi är framme här och nu ska vi träffa alla våra bärare här som håller på att väga in all vår utrustning som vi ska ha med oss. Och här har vi Mogen och här har vi alla våra porter som följer med. Så det ska bli spännande äventyr. Vi har nu ungefär, jag tror det är 25 eller 30 stycken bärare vi har med oss för. Vi har startat vår vandring uppför. Våra bärare går längst fram. Här har vi Maurice och William. Här har vi flera, väldigt vackert i skogen. Nu har vi kommit till vår första camp. Flitigt arbete. Vi har skrivit in oss där och registrerat oss där borta. Nu är det dags för uppläsning. Morgon, morgon. Vi är nu uppe på 3100 meters höjd. Där vi ska äta lunch och förbereda oss för bestigningen av den så kallade Shira-platån. Det här måste man göra före varje måltid, före allting vi gör. Det är jätteviktigt för att hålla sig ren och inte få någon infektion. Vi kommer till Shira-camp 1 på 3410 meter. Vi har vandrat en härlig dag i solen och vi mår alla jättebra. Det var supervackert där vi har gått över hedlandskap. Moreland som det heter på engelska. Här har vi vår kökspersonal. Här har vi en fantastisk solnedgång över Kibo som berget kallas på Swahili. Och det blir kallt när det är kväll. Nu är vi på väg tidigt på morgonen. Klockan gick upp klockan 6 och solen har gått upp. Och nu ska vi gå upp till Mont Mori. Och räkna med att vara där under eftermiddagen. Ja, nu går vi här på stigen. Det är väldigt vackert. Och där har vi Kibo. Där har vi kocken och köket. Äggen hänger bak på ryggsäcken för de får ju inte krossas. Här är vårt mattält. Tvätta händerna i den här fina baljan med kaffepannan. Och där har vi våran servitör. Hello Joe! Wait for the camera! God morgon, äntligen är det morgon. Plus 2 grader tror jag att det är idag. Man får mycket kläder på sig när man är... Jajamän. Nu har vi fått kaffe av våra porter här på morgonen tidigt så man kan börja starta upp det hela. Här i mitten är berget som heter Lava Tower. En liten kulle. Och upp här ligger Lava Tower Camp där vi ska äta lunch. Och där då går den berömda Western Bridge upp. Där det är väldigt brant. Och där till och med hängt dödsolyckor där. Lite rast och vila. Snabbt framme på Lava Tower. Vi har kommit upp den här långa vägen. Och Maurice är hungrig ut. Ja, absolut. Jag är verkligen hungrig efter den här stigen. Precis. Det är på 4607 meter tror jag. Och där är vårat mattält. Våra toalettält är uppsatt. Och alla väntar på att vi ska komma. Och alla killarna är här. Kommer alla gående. Vi ska ner till Barank och Camp på 3 och 9. Så det blir rena semestern att komma på 4 och 6 till 3 och 9. Allt för att vi ska akklimatisera oss.
Hello, life is good. Life Hello. Is always good, no problem. Hakuna Matata. Hakuna Matata. Jättemånga tält, så här många har vi inte sett någon gång. Här har till och med byggt en stort utedass med riktigt elegant. Och då kan man säga att det inte är många som har så fina tält som vi har, utan de flesta är väldigt små klippin. 3900 meter. Det största problemet är faktiskt att ta på sig alla kläderna på morgonen. Man går in sig så sig. Då ska vi klättra upp för berg faktiskt i 2 timmar med hjälp av delvishänder och så. Men det blir inga stigar och inget annat. Men det är brant klättring. Och till Karanga. Och vi är här och ska bestiga den berömda Barrancogård. 200 meter hög. Han går kanske inte, men den går rätt upp. Det är en smal brant stig. Alla små prickar där uppe är människor. Man får gå en och en hela tiden. Det är obegripligt hur brant detta var. Man kan ju förstå om ingen kommer i väg framför en om man blir kvar här på bergen. Brant som man får hålla i sig med händerna. Och nu plötsligt ska vi ner för brant som var det där. Och det blir liksom lite kö vid de här branta partierna. Det kan jag säga, det är brant som 17. Man sätter sig ner här på ett rasa på stenarna. Man får lita på sina kängor helt enkelt. Här är det brant igen, alla får köa långt upp dit. Nu har eftermiddagssolen kommit här i Karanga Camp, 3995 meter. Våra toalettält. Och i bakgrunden tonar Kibo upp sig. Vi är nu på väg upp för till Barafo Camp. Och det är en lång stridström upp för berget. Där är Kibo. Och här nere, precis i molnen, så har vi bott. Nu är vi vid Barafo Camp. 4673 meter, precis vid foten av Kilimanjaro. Och då ska vi upp på ytterligare 1000, drygt 1000. Här borta är Mount Nero. Det är inte riktigt så mycket moln idag. Man ser faktiskt gräset nere på låglandet där borta, ner mot Moshi. 1200 har vi inte på 8 timmar. Men vi mår ju bra, vi har ingen huvudvärk och vi känner oss i bra form faktiskt. Då ses vi där uppe. Då ses vi där uppe. Yes! This is our day. Great! Having headache? Yeah. Are you strong? Are you strong? You are doing good. Doing good? So far so good. Hi guys! Beautiful morning. On our last way to the summit. Are you feeling good? Yay! Bara några steg kvar. Stora glaciärer. Snö. Is. Nu är det sista metrarna kvar, upp till toppen. 5895 meter på Horo Peak, högsta toppen på Kilimanjaro. Äntligen! Congratulations! Thank you very much. Thank
thank you for good cooking. You're the man. You're the man. Okay. Okay. Here is the summit of Kilimanjaro. And the only video you can see Maurice and Elizabeth. Very happy to be up here. Då har vi Maurice på toppen. 5895 meter Uhuru Peak. Nästan lite högre nu. Viftar med svenska flaggan, det är bra det. Här nere har vi själva kratern. Här nere ska vi bo i natt på Crater Camp. Det är någonstans... Åh, där ser man att de håller på att sätta upp våra tält. Och stor glaciär där, då får de hämta vatten. Upp för detta berget och på andra sidan ligger den här sprutade ut som fötter. Över 100 000 också. Här nere ser man vägen. Ja, nu kommer vi ner för berget. Vi har sovit i Crater Camp. Ska gå en dag nerför. Tibo har vi här borta. Alla våra guider och bärare kommer. Passo Mr. Maurice.